Va? Hej och välkomna till Lek och Lärtuben. Det här är Sofie. Det här är Melodies pappa Nathaniel. Och det här är Melody. Ja. Och vi har två gäster idag. Vi har Pedro här som är vårt Halloween-skelett. Ser du vad roligt här ser ut? Med hatten på, bara. Hatten på. Och så har vi Franco. Och Pedro och Franco ska vara med oss här idag när vi kör det här klippet. Och vad är det vi ska göra i det här klippet? Jo, vi ska karma lite pumpor. Så vi ska göra som en liten challenge. Vem som gör kanske den snyggaste, coolaste, coolaste. Ja, häftigaste, sötaste, läskigaste kanske. Pumpa huvudet med sån här som man stoppar i ett ljus i sen. Så det blir som en lykta. Och vi ska typ använda de här. Ja, det här är en liten såg. Och Melody har lovat att hon ska vara jätteförsiktig, för vanligtvis får hon inte ha såna här verktyg. Men hon fyller 6 nu i januari, så hon ska få träna lite. Och nu har hon ju sin mamma och pappa här bredvid sig. Och det är så här att vi vuxna, vi får ju använda alla möjliga knivar och så. Så vi ska hjälpa Melody och med sin pumpa, och hon ska hjälpa oss. Så vi ska hjälpa varandra. Men det ska ändå vara att vi har varsin pumpa. Så får ni skriva i kommentarerna vilken pumpa ni tycker är coolast. Exakt. Eller sötast. Och vi vet inte riktigt hur man gör det här. Vi har sett det på tv och sådana amerikanska filmer, men vi vet på ett ungefär. Vem tror du vinner, Melody? Pappa faktiskt. Jaså? Du säger så för att vara snäll. Jag vet det. Ska vi köra? Då kör vi igång då. Och sen yes. så speedar vi upp klippet om det tar alldeles för lång tid. Men nu ska vi börja med att gröpa ur. Ja, nu ska vi gröpa ur de här stora punkterna. Men hur ska vi göra? Det är svårt. Då kör vi igång! Okej, den där kniven tror jag är bäst. För jag tar, du börjar. Jag väntar lite här. Och jag tror att... Jag får nog stå upp här. Pedro och Franco, de får vara med i mitt lag här och hjälpa mig. För att jag såg att Pedro har vunnit medalj för att ha karvat pumpor förut. Så att det är bra att ha någon på min sida här. Okej, hur går det? Ja, men Melody sågar med sin lilla såg. Okej. Det är tungt. Vi kanske får speeda upp det här lite. Kött. Och i Sverige äter vi inte så mycket pumpa, men jag vet att i USA då äter man jättemycket pumpa. Där finns det pumpabröd och massa så här mat. De äter pumpa så som vi äter potatis. Hej! Tills för ett avbrott. Om ni gillar det här klippet, se till att prenumerera på vår kanal och kommentera och gilla helt enkelt. Men det är ju det här, alltså om man kollar runt, köttet är ju det egentligen det här som är här. Det är där man äter. Det här är ju bara kärnhuset skulle man kunna säga. Ja, det är ju bara kärnhuset, men det är så mycket kärnor. Det är ovanligt att vi sitter så här nära när vi gör en challenge. Därför att vi har ett extra medlem idag. Jajamän. Och det är pappa Nathaniel. Jajamän. Det andra klippet jag är med på. Ni kan titta på första klippet om ni inte har sett det. Det är när jag och Melody provar och ser om saker och ting flyter eller inte. Ja, vårat lördagsklipp. Då kan ni titta, vi kan länka det här nere. Oh, tjoff, tjoff. Har ni där hemma gjort någon sån här pumpa till Halloween? Får ni gärna kommentera här nere. Okej, nu ska vi se. Ska vi är ganska okay. Så klara nu. Jag tror vi städer upp lite innan vi börjar med nästa moment. Men jag måste så gör vi. Ja. Se snart. Eller om en sekund säkert. Hej hej. Härligt. Okej. Ja, men då är vi klara här och här är våra pumpor. Nu ska vi visa hur det ser ut. Ja. Okej, 1, 2 och 3. Det var tungt. Okej. Så här ser det alltså ut när man har tagit bort
kärnhuset inuti pumpan. Och nu är det dags för oss att rita ut ansiktena som vi ska göra då. Och då får vi se om vi kommer göra gulliga pumpor, läskiga pumpor eller arga pumpor. Då kör vi. Eller glada. Okej, vi kör igång. Okej. Jag vet hur min mun ska se ut i alla fall, så jag börjar med min mun. Ska vi se om. Vänta, okej. Oh, det var inte lätt. Oj, det var inte alls lätt. Ja, pennorna var rätt så dåliga. Varför min blir blåa så? Okej, så här börjar jag rita min mun. Ska se om ni ser något. Där. Bra, snyggt Melody. Det är jättefint. Får jag göra ögonbryn? Jag har tänkt på att du ska skära ut. Så att just det. Du kanske kan rita ditt ögonbryn sen. Så där, nu har jag ritat en näsa. Och sticker du in den. Och sen får du försöka såga. Sakta, sakta, sakta. Så såga runt Melody. Då får du hålla... Om du håller den så hårt. Och sen så får du börja här. Och så får du bara fram och tillbaka. Ja. Precis, fram och så. Tillbaka. Pedro, och sen, Franco. Så snurrar du in den där. Och så okay, fram och tillbaka. Ja, så ja. Titta, det går jättebra. Åh gud, vad bra den här sågen var. Okej. Vem tror ni kommer att vinna? Kommentera här nere. Och om du har någon idé om något annat klipp som vi kan göra. Ett Halloween-klipp kanske. Så kommentera här nere. Titta! Vad fin det var. Vad fint det blev. Bra, jag får nog hjälpa till med Melodies. Ögon. Ögon också. Men jag kan. Ska vi se, vänta, vänta. Jag ska bara göra två Melodies. Min mun var lite. Okay. Så här kan jag visa min så länge. Så här har jag gjort ansiktet på då min. Nu kör vi. Sådär. Fanns det någon mer sån här liten såg? Titta Melodies! Den var fin! Den blir död cool. Den blir jättefin! När vi är färdiga med de här sen så kommer vi göra så att det blir mörkt. Om vi släcker här inne eller om vi går ut. Och tänder våra lyktor så ska ni få se hur de ser ut. Vänta. Jag kan prova när det är mörkt ute. Okej. Okej, jag har fastnat med min kniv. Var försiktig nu Melody. Nathaniel, kan jag få en sån här liten såg? Tack. En såg? Finns det fler? En pumpasåg. Okej, okay, jag tror det bara fanns det. Det här är pumpasågar som vi köpte. Som är till just att karva pumpor. Oh, de här var ju superbra! Okej. Okay. Hur går det Melody? Oj, vänta. Melody, tror du fortfarande att pappa kommer vinna? Ja. Vilken plats tror jag kommer komma på då? En krem. Kolla. Okay. Kolla på min. Mamma. Vad fin. Den är jättefin. Ska jag hjälpa till med min nu? Ja, nu får du hjälpa pappa. Vi kan göra lite häftiga grejer på din sen. Men du, så ska du sitta i knä. Snart är jag färdig med mitt ena öga. Ja, du får bli så här då. Du får sitta i knät på mig då. Och så kör vi in den. Okej, okay, måste man hamra lite. Oh, vad häftigt, kolla. Okej, okay. Så nu har mitt ena öga kommit ut. Kolla, och jag pappa. Gjorde det som ett kors. Vänta, så här, kolla. Skär inte den. Ja. Okej, okay. Så. Då är mitt andra öga utsågat. Så, då kör jag igång med näsan. Jag vill köra en till sen. Okej. Okay. Det här var jätteroligt. Jag kommer vilja köpa fler pumpor. Sådär, då har vi Melodies pumpa här. Den blev riktigt häftig faktiskt.
Och så har vi min pumpa som Melody hjälpte mig med. Och den är ju lite så här tecknad, inspirerad. Wow. Kanske lite så här tecknade ögon. Där. Så nu är den här färdig också. Och den är, ska vara lite gullig. Och lite läskig på samma gång. Så låter den. Så ni får ju helt enkelt rösta. Min låter så. Och hur låter Nathaniels då? Bu. Men vi kommer också visa de här som lyktor när det är mörkt. Och så ska ju också den här hatten vara på. Precis, vi kan sätta den på. Min hatt ska vara på också. Mm. Är din hatt, Melody? Och sen så lägger vi ljus i. Så att de lyser upp och det lyser genom ögon och mun och näsa. Då ska vi se. Ni får helt enkelt skriva i kommentarsfältet och rösta på vilken pumpa ni tycker var coolast eller snyggast eller sött. Jag vet eller att ni kommer tycka viktigt. Ja, jag tror att jag kommer vinna. Och jag säger så här, viktigast är att man har roligt. Nej, jag skojar. Du kommer säkert vinna. Din hade ju coolast, läskigast var din. Ja. Okej, okay. Men nu kör vi att ni får titta på hur de ser ut när det är mörkt. Så jag gör så här. Mörkaste mörker. Nej, vi sa ju hade att du menar lykterna, du menar lykterna när de lyser i mörkret. Ja, vi har inte spelat in där. Såg ni det där läskiga mörkret? Vi klipper in det sen. Och såg ni inte monster som var där bakom igen hemma? Var det monster där menar, bakom? Menar du Pedro? Ja. Pedro här, eller menar du Franco? Ja. Okay. Nu tänkte vi avsluta det här klippet i alla fall. Och säga hej då till alla. Men innan vi går vidare så tänkte vi, vi har ju hållit på med Lekulärtuben ganska länge nu. Och vi har lite funderingar på att starta en ny YouTube-kanal. Vi har inte funderingar, vi ska starta vi ska starta en ny YouTube-kanal. Ja, vi har faktiskt startat kanalen kan man säga och lagt upp en liten trailer. Men vi hoppas att alla ni som tittar och som gillar oss och särskilt alla som följer oss på Lekulärtuben, ni kanske vill stötta oss på våra nya kanal. I så fall kan ni gå in i länken i beskrivningen eller klicka här uppe för att komma till den nya kanalen och se till att prenumerera där och avisera där. Vi har inte lagt upp någon video än, men det kommer komma ganska snart. Ja, så Familjetuben heter alltså den nya kanalen och det finns inga videos. Men snälla, om du är vuxen eller om det står nog att kunna prenumerera, så gå in och stöd oss och börja prenumerera på våran kanal. För att se mer av oss. För det här kommer vara en kanal som är även för vuxna. Så vuxna och för barn. För vi kommer såklart anpassa innehållet. Ska vi säga ja. Hej då! Och glöm inte att gilla det här klippet, eller hur? Okej, okay? Tummen upp. Vi räknar till 5.